11 Fewton, Ort 2008 de 460.000 barn i förskolan i Sverige. Så 460.000. Så 460.000. Den totala kostnaden per barn var cirka 100.000. Så per barn är cirka 100.000. Varför multiplicerar jag nu? Därför att om jag har ett barn, det är 100.000. Två barn, det är 200.000. Så jag kan bara multiplicera med två. Har jag fem barn, så jag har 500.000. Så 100 multiplicerar med 5 då. Så det är därför att man kan multiplicera det. Så har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 nollor. Så har vi 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Och sen 46 multiplicerar med 1. Det är bara den. Så har vi 46 miljarder heter det. Ni kan skriva på det sättet. Eller 46 miljarder. Aha. Nej. Det ser inte bra ut. Miljarder. Så,